Hej, mitt namn är Arvid Lange och välkommen till Arvid Lange matrecension. Och idag tänkte jag prata om pesto, pasta pesto. Yeah, så jag vet inte riktigt vad era upplevelser är med pasta pesto. Min är att det är ganska smarr. Jag har värmt upp lite pasta jag gjorde här igår i den här fina tallriken. För att vara helt ärlig med att smaka den här igår. Jag har inte så bra minne av den, men den är lite mer upscale än det jag brukar köra, vilket det är. Den där Santa Monica typ, och det är ganska skrev. Men jag tänkte att vi skulle prova lite Barilla. Vi ska gå lite, vi ska bli lite, förlåt, vänta, vad jag minns. Barilla, pesto Barilla, gå lite fancy. Få en liten close up där. Oh, yeah. Du vet att det är pesto som gäller. Jag ploppar den på tallriken. Liksom kommer in i pesto möret. Pesto är en väldigt intressant sak tycker jag. Lite, fuck, svår. Jag kan få lite bra blanda med lite bra action shots här när jag blandar den. Man kan inte bara lämna den, man kan lämna den på pastan, men då tycker jag att man är lite freaky. Och det här är en ganska liten portion pasta, för det är resterna från igår. Jag åt en ganska stor portion igår, så det blir kanske inte så mycket. Man vill riktigt få, ja, där har vi en pasta pesto som heter spana in det där. Men där kan man sätta en liten rosett på. Jag åt den här igår, men jag har inte riktigt några bra minnen av den. Så, hej man, vi får se hur det blir. Är ni redo nu? Här kommer det. Mjukare än sån här pesto brukar vara, känns det som, när man köper som Santa Monica, typ 20 kronor bullshit, fan inte så, inte så mycket. Här kommer flygplanet! Jag är lite rädd när jag kommer till flygplanet. Nej, det var en skämt fan. Men det blir en riktig kick där fan. Lite pasta, mycket sås. Ursäkta mig. Blir en riktig kick fan. Blir så här jävla, alltså fuck. Okej. Okay. Hallå. Det blir lite grann som blir sparkad av en häst, typ. Med god smak. Och lite, krämig också. Ska ta ett till bett här, se om jag kan hitta det. Min pasta må vara lite hårdnad från mikrovågsugnen, men smakar som en smarrig hästspark. En fyllig, mjuk hästspark av smak i munnen, in i själen. Som tusen kissar på en äng. Tack. Det här har varit en Arvid Hålange matrecension. Pesto Barilla, jag fick den på Rears. 5 spänn, ganska bra pris. Signing off.